Hands är ett IT-konsultföretag som är en del av den nordiska IT-gruppen Skyr som omsätter ungefär 1,5 miljarder norska kronor. Vi är nästan 1100 anställda och har erfarenhet och kompetens inom olika vertikaler. I Sverige samarbetar vi med systerbolaget Carefy som har huvudkontor i Stockholm. Här på mässan så fokuserar vi på vertikalen transport och avfallshantering. Branschlösningen för transport och avfallshantering är ett affärssystem där orderhantering och fakturering, redovisning, ekonomi, HR och lön, allting är integrerat i en och samma databas. Hands AS som leverantör av Microsoft Dynamics AX har byggt en egen lösning för transport- och avfallsbranschen och även för maskinentreprenörer. Lösningen är riktad till företag som vill ha god kontroll och översikt över sin verksamhet. Branschlösningens styrka är att alla delar är sömlöst integrerat med varandra. Delarna i branschlösningen omfattar hela processen från ax till limpa. Den börjar med försäljning, går igenom avtal och pris. Det handlar om orderhantering för kundtjänst, orderplanering genom en grafisk tilldelning när man tilldelar order till bil. Man hanterar orden i bilen i mobila enheter för återrapportering, avvikelsehantering, delarna för att fakturera ordrarna, de hamnar automatiskt i redovisningen och återrapportering till myndigheter och så vidare. Hands lösning för transport- och avfallshantering är möjlig att integrera mot olika mobila lösningar. Men när kunden vill att vi tar ett totalansvar så använder vi Precom och har samarbete med vår partner Pocket Mobile. Vill du veta mer om Hands lösningar ska du gå in på hemsidan. Där finns all information om våra olika lösningar och kontaktinformation.